Hammarby tar emot Syrianska som misstänks för att ha spelat en uppgjord match. Hur mycket tror du att Södertälje-laget påverkas av det här? Det är klart att sånt känns är jobbigt att ha den misstanken över sig. Det är inget man vill och spelarna kanske, det kan börja sneglas lite och vara sån här man känner sig uttittad kanske. Samtidigt så är Syrianska ett lag som har rest sig otroligt mycket i tuffa tider. När, till exempel inför den här säsongen så fick man sin tränare, eller inte sparkad, utan han slutade precis veckan innan starten. Man hade knappt ett lag, man fick ihop en ny förvärv i sista stund och resa och gjorde det riktigt bra. Jag var helt säker på att de skulle ramla rakt igenom med tanke på kaoset innan. Men det känns som att de kan resa sig och kaos och de kan bli starka som en grupp. Och de är också en ganska stark grupp när man tittar på laget. Så att jag tror möjligtvis att det här får en grupp att man sluter sig tillsammans och jobbar hårt för varandra. Och då kan det ge en positiv effekt kortvarigt. Toppstriden är ju en kamp mellan tre olika klubbar som följs åt väldigt tätt. Hammarby har ju sin stora publik där på hemmaplan. Men hur ser det ut med den mentala styrkan för deras del? Ja, jag tycker att det är den stora förändringen med Hammarby nu. Att man har lärt sig att det är tufft superettan, man har tagit de här åren. Och man har lärt sig att kanske släppa lite den här pressen från 30 000 på läktarna och allt intresse som finns runt omkring. Det är ju unikt i superettan nästan i Sverige. Få klubbar som har sånt tryck på sig, även i allsvenskan. Så att det är klart att det snackas fotboll, man får aldrig slappna av från det. Men jag tycker att de här karaktärer man har tagit in, man har fått in en tränare som Nanne Bergstrand, Mats Jingblad också i klubben. Väldigt lugna, väldigt analytiska, väldigt duktiga på att få spelarna med sig och också har varit otroligt tydliga med att det är ett långsiktigt mål för oss att gå upp och vi måste ha ett spel som passar för allsvenskan. Om man gör det så tar man bort den här tyngden från spelarna lite grann och det har de gjort otroligt smart tycker jag. Och fått in bra karaktärer och Johan Persson, tydlig typ norrmännen också som känns som att de verkligen klarar av det här utan problem. Pinon Sals också som känns som sådana spelare som funkar och kommer att klara pressen. Jag är ganska övertygad om det. Den här vändningen senast också när man gör mål i slutminuten eller övertid till och med kommer kanske att vara en nyckel till att de går upp i. Ja. Vad ser du mer som talar till Hammarbys fördel gentemot Sundsvall och Ljungskile? Jag tycker att Hammarby har den bästa truppen av de tre. Även om Sundsvall är väldigt stabila och Ljungskile imponerar stort och de gör det riktigt bra. De spelare som spelat där, det är lite taskigt att säga så för att Ljungskile har också en bra trupp, har det visat sig. Men namnkunnigt och etablerat så är Hammarby klart vassast. Man har på alla positioner täckning, man har det trycket, man har ett bra spel på hemmaplan och det känns som att jag tror att de kommer klara det definitivt. Vad är viktigast just i den här matchen för Hammarbys del? För Hammarbys del är det att sätta fart, full fart och hitta sitt spel igen. Och Syrianska är egentligen inget gnetarlag som lägger sig på försvar. Tycker inte att de har det riktigt i sig så att det kommer att bli ytor för båda lagen. Och för Hammarbys del så gäller det ju att få igång sitt passningstempo och våga spela på ytor, inte bara på spelare. Och jag tycker att de flesta gånger jag har sett dem på Tele2 har de varit riktigt starka så att de får gälla som stora favoriter också idag. Ja.